Jaha, Daniel Kristoffersson, nu jäklar händer det grejer i toppstriden i Premier League. Ja, man kan ju inte klaga på att det är händelsefattigt i alla fall. Först hade vi helgen med allt vad vi fick se där, Liga-kuppdramatik. och nu så händer det grejer igen. Och nej, eh, det är lite besvikelse får man säga för alla Arsenal-supportrar. De visar återigen Arsenal att de är sämst när det gäller. Eh, skulle ju bara hämta tre enkla poäng mot eh, är hemma, men de tog ledningen också, 1-0, men sen så rasade det samman och Ashley Williams blev matchvinnare och äh, det känns lite symptomatiskt för Arsenals år. Man har ju varit utan den där Premier League-titeln så att, nej, äh, jag tror inte att det blir någon nyliga titel för Wenger. Jag tror att tåget har gått, det, det, Leicester känns ganska starka ändå. Det är lite som med IFK Norrköping, man trodde hela tiden att de skulle äh, Sacka ihop det här på slutet i Allsvenskan, men de vann lite den känslan men där och jag tror till slut att de kommer vinna. De får en hård kamp med Tottenham. Dessutom ska vi säga att det är ett jättehett derby också på White Hart Lane mellan Tottenham och Arsenal på, i helgen, så det ser vi fram emot. Och resterande matcher i då? United vann men sen så var det... Topplagen levererade inte alls. Nej, Tottenham torskade ju också mot West Ham och ja, det kan man ju förstå. West Ham är ganska bra hemma. Eh, men det var lite som jag skrev också, om Tottenham nu skulle torska den här ligatiteln mot eh, Leicester framförallt och så tror jag att man kommer komma titta tillbaka på den här matchen mot West Ham som det var då man eh, hade, tappade titeln. Då. Man hade ju en jättechans. Eh, även Manchester City hade ju chansen att hänga på eh, men de tog det inte heller. Liverpool fick revansch för ligacup-torsken och skåpade ut dem, 3-0. Så att såg lite ut på Pellegrini som han inte brydde sig där när han satt på bänken. Utan han tänkte att äh, men Guardiola ska komma, det är han som ska ta över nu har jag har vunnit min titel, jag bryr mig inte riktigt. Så att, nej, det känns som att City är helt uträknade, med är tio poäng efter också. Så att. Men eh, toppstriden du tror på Leicester säger du? Absolut, jag tror, att, jag tror också den här känslan av att de har ingenting att förlora. Det känns ju som det ska till en total kollaps nu för att de ska torska en Champions League-plats och, och det vet de om. Nu har de ändå tre poäng till Tottenham, sex poäng till Arsenal så jag tror liksom att ja, de känner den här tryggheten. De har liksom ingenting att förlora samtidigt som Tottenham har känt att de inte heller fått någon ligatitel på väldigt länge. De är med nu och liksom känner den här pressen så att nej, det blir Leicester som vinner.